Det åttonde kapitlet i Simon Lindgrens bok Digital Media and Society heter Digital Citizenship eller Digitalt medborgarskap. Och digitalt medborgarskap är intimt förknippat med diskussionen om vad internet gör med territoriet eller upplevelsen av den plats som vi befinner oss på. Så när vi tänker oss medborgarskap i klassisk mening så är det ett begrepp som väldigt ofta förknippas med det land eller den nation som man tillhör. Att bli svensk medborgare till exempel inbegriper att vi blir medborgare i ett visst land, och det finns människor som inte är, har något medborgarskap, de är statslösa och så vidare. Men digitalt medborgarskap eller nätmedborgarskap, det är ju en fråga som då så att säga hänger samman med den globaliseringsprocess och den så att säga upphävandet av territoriet som internet medför. Och det som man då mer och mer börjar fundera på inom forskningen är hur kan man bli en nätmedborgare, eller hur kan vi konceptualisera det digitala medborgarskapet på olika sätt? För det finns ju ingen, så att säga, inget pass man kan få, det finns ingen folkbokföring på internet, det finns inget gemensamt juridiskt ramverk som täcker hela nätet, utan det här begreppet medborgarskap blir mycket mer luftigt och mindre tydligt när vi kommer till internet. Så vad är det då egentligen som krävs för ett digitalt medborgarskap? Vad är det för någonting som egentligen innefattas i det här begreppet? En sak är ju att man har olika kunskaper som så att säga ger oss tillträde till internet. Det första man kommer att tänka på är givetvis de tekniska kunskaperna, och i den meningen att vem är det som har kompetensen eller den tekniska kunskapen att vara på alla olika platser, vem känner till detta? Idag så är ju internetteknologierna väldigt enkla att använda, de är väldigt så att säga kräver inte särskilt mycket i termer av tekniskt kunnande för att användas. Vi har våra smarta telefoner, vi har våra webbläsare och alla möjliga typer av tjänster på nätet som på ett sätt är gjorda på ett så användarvänligt sätt som möjligt. Men i internets födelse så var tillgången till internet på 80-90-talet någonting som var bara begränsat till ett fåtal väldigt teknikkunniga människor. Människor som visste hur man kopplade upp sig med modem, människor som visste hur datorerna fungerade i sina minsta beståndsdelar och så vidare. Och än idag så kan man säga hur tekniska kunskaper i viss mån ändå påverkar upplevelsen av hur internet fungerar. När det kommer till mera avancerade saker såsom till exempel bedrägerier eller säkerhet på nätet, hur man skyddar sin data, hur man vet att man surfar på säkra sidor och så vidare, så blir det genast ganska komplicerat. Och vi kan se då i relation till begreppet medborgarskap här att alla har inte samma kunskaper när det kommer till att använda de här teknologierna. Men någonting som då hänger samman med internetkunskaper eller internetkompetenser kan vi också tala om är, vilket Lindgren är inne på i boken, någonting som handlar om vilket socialt stöd man har i sitt internetanvändare. Och socialt stöd, ibland så kallar man det för socialt kapital. Det vill säga de resurser som kringgärdar ens upplevelse utav internet och ens internet och digitala användarmönster. Så det första man kommer tänka på här är kanske hur unga människor och barn och så vidare, på vilket sätt som de vägleds in i de här nya internet och digitala teknologierna
och hur de får ett socialt stöd av sina föräldrar eller i skolan där man allt mer börjar så att säga utbilda och ha på i läroplanen att man ska ha olika digitala kunskaper och kompetenser. Det vill säga, vad är det som inte bara är jag och tekniken, utan i vilka sociala sammanhang och med vilka sociala resurser, vilka vänner, vilken familj och så vidare har jag som stöd när jag använder mig av detta. Detta är någonting som kommer påverka hur jag sedan formas som en internetmedborgare. Och en annan aspekt av detta som också tas upp i boken är autonomi. Och autonomi betyder ju självbestämmande. Och det är någonting som också har blivit en stor diskussion är att när vi använder oss av digitala teknologier, digitala medier och så vidare, så gör vi det oftast på någon annans villkor. Vi är så att säga utelämnade till hur tekniken fungerar, hur tjänsterna, vilka avtal de har, vilka regler de har och så vidare. Men intimt förknippat med vilka kunskaper och kompetenser man har, så kan man så att säga ha ett större eller mindre handlingsutrymme, en större eller mindre möjlighet att påverka hur internetupplevelsen, hur konsumtionen utav internet och hur interaktionerna ska styras på internet. Ett sådant exempel är till exempel hur när vi använder oss utav Facebook eller Twitter eller YouTube, så gör vi det alltid på de här tjänsterna och de här plattformarnas villkor. Medans någon som är mycket teknikkunnig kan sätta upp en egen hemsida, kan bygga till och med egna forum och communities på nätet. Någon som har kunskaper vet hur man kringgår olika begränsningar. Det här är någonting som då blir väldigt aktuellt när det kommer till censur och spärrar på internet. Människor som har stora kunskaper och många digitala kompetenser kan också i en större utsträckning påverka hur, vilken tillgång till information man har och vilken förmåga man har att sprida information. Så det här är kunskaper, kompetenser, socialt stöd och autonomi. Det är aspekter som villkorar det här medborgarskapet på ett eller annat sätt. Och vad är då medborgarskapet i en mera kulturell eller politisk mening? Det är någonting som hänger samman med vår tillgång till den offentliga sfären. Jag skriver det här. Offentlig sfär eller offentligheten säger man ibland på svenska. Så en medborgare, tänker vi, är en individ som så att säga deltar aktivt i det politiska livet och den politiska kulturen i ett samhälle. Det är en människa som informerar sig och som diskuterar och utbyter åsikter i offentligheten. Det vill säga man gör det i ett sammanhang som inte är bara den privata sfären, till exempel familjen eller en väldigt intim vänskapskrets, utan offentligheten och det offentliga samtalet är något som utspelar sig inför alla andra medborgare i ett samhälle. Och det här kan ju då se ut, det här samtalet, det offentliga samtalet som vi tänker oss att internetmedborgarna ska delta i, kan se ut på olika sätt. Och ett sådant begrepp som har lanserats och som tas upp i boken är begreppet cybersalong. Eller cybersaloon, saloon eller salong. Det vill säga, och det här hänger ju samman med det fysiska salongen eller det fysiska kaféet eller när man så att säga bjuder in till ett utrymme någonstans. Det kan vara på ett bibliotek eller universitet eller på ett kafé eller på en pub eller någonstans. Och man så att säga för ett samtal om en relevant fråga. Och
i cybersalongen då, så finns det ju massvis med såna här salonger. Det kan vara en grupp på Facebook, det kan vara en olika YouTube-kanaler som är inriktade på ett speciellt ämne. Det kan vara en hashtag på Twitter som handlar om ett specifikt ämne. Och dit man då på ett eller annat sätt kan träda in i denna salong på samma sätt som man träder in på ett café där det diskuteras något eller man går på ett seminarium på universitetet. Man träder in och gör sin åsikt hörd. Man tar del av de idéer som cirkuleras och detta är någonting då som stärker en som medborgare. Det ger medborgaren mera handlingsutrymme och gör medborgaren bättre informerad att fatta beslut. Och allt detta är någonting som då så att säga överskrider den konventionella demokratiska politiken där vi går och röstar var fjärde år i Sverige, var tredje år i vissa andra länder, var femte kanske till och med. Och väljer någon som ska föra våran talan. Det vill säga när jag röstar till riksdagen så röstar jag och senare så kommer det en riksdagsledamot och företräder min åsikt i 4 år i parlamentet och då ska representera mig. Medan medborgarskapet handlar om att man så att säga inte representeras av någon annan utan att man själv är den som träder in i en offentlig sfär. Om det är en cybersalong eller om det är ett fysiskt utrymme spelar mindre roll. Men där man träder in och så att säga bara representerar sig själv. Och där man själv är den som får till sig kunskaper, kompetenser och kan dela med sig av dem. Men också i någon mening socialt stöd. Offentligheten är ju så att säga en arena dit vi kan gå och möta nya människor som vi kanske blir vänner med, blir bekanta med, som vi kan förhålla oss till på olika sätt. Så cybersalonger, och här kan vi då fundera på vad finns det för cybersalonger och vad det är det som så att säga ger de här cybersalongerna likheter och skillnader med de fysiska salonger som vi tänker oss att offentligheten har utspelat sig i det vanliga livet eller det fysiska livet. Och de här olika arenorna på nätet, de olika digitala offentligheterna har också då man sett olika fenomen som dyker upp i detta. Ett sånt är till exempel medborgarjournalistik. Vi kan dra ett streck här från medborgarskapet. Medborgarjournalistik. Och här ser vi också då ett fenomen som vi tänker oss att det traditionella massmedierade samhället med press, radio och tv och så vidare. Så har vi en professionell yrkeskår som är journalister och som vi givetvis fortfarande har och en yrkeskår som är inte ger några tecken på att försvinna alls överhuvudtaget. En väldigt viktig yrkeskår, men som komplement till den traditionella yrkeskåren av journalister så dyker det på nätet upp en massa möjligheter att bedriva journalistik utifrån den enskilda medborgaren. Som tillsammans med andra medborgare utan att ha någon specifik utbildning eller profession eller tjäna pengar på det här kan bedriva medborgarjournalistik. Och här finns det då väldigt många åsikter om vad som är, om det är, verkligen är journalistik eller om det bara är medborgare som skriver rakt ut på nätet vad de tycker och tänker. Eller om det faktiskt är någonting som komplementerar eller till och med ibland utmanar den yrkesmässiga journalistiken. Man kan ta sådana exempel som till exempel internetforumet Flashback som där det finns en mängd trådar som är utav utforskande karaktär speciellt inom brott och aktuella brottsmål och brottsfall och så vidare. Där medborgare, även om de ofta går under pseudonym och är anonyma i förhållande till varandra, gräver
i någonting som kan liknas vid ett journalistiskt grävande av i aktuella frågor. Men det finns också stora problem med medborgarjournalistiken, speciellt när den utspelar sig i anonymare former. Att det är svårt att ställa människor till svars, det finns inget gemensamt reglemente eller förhållningssätt för de här medborgarjournalisterna. Samtidigt som de då i viss mån har vissa fördelar, till exempel att man utnyttjar väldigt mycket internets möjligheter att publicera till en väldigt låg kostnad. Att sätta upp en hemsida eller ett internetforum kostar väldigt lite i jämförelse med att driva en hel massmediekanal och så vidare. Ofta så arbetar man i stora, många samarbetar. Istället för att vi har en journalist som gräver i ett halvår och för att ta fram information så kan hundratals medborgare bidra lite grann. Och resultatet blir att man då kan arbeta väldigt snabbt och till en väldigt låg kostnad. Men det finns också stora problem då att just att här finns det uppenbara risker att det sprids desinformation. Det finns uppenbara risker att falska nyheter, hela diskussionen om fake news och påhittade fakta förs in i den här journalistiken. Det är svårt att kvalitetsgranska någonting där kanske hundratals människor har bidragit med små pusselbitar. Och att sedan nysta ut hela det här händelseförloppet är mycket svårare än om vi har en eller två journalister som står som upphovspersoner till ett visst scoop. Men så sammanfattningsvis så kan man säga kring hela det här kapitlet om digitalt medborgarskap att det finns anledningar att diskutera det här begreppet. Vad innebär ett internetmedborgarskap? Vilka komponenter krävs för att man ska bli en internetmedborgare? Vi behöver inte ansöka om ett pass och vi blir inte automatiskt medborgare bara för att vi råkar födas i ett land eller har föräldrar som redan har ett medborgarskap. Utan vi måste anförskaffa oss det här digitala medborgarskapet. Vi måste känna till vissa saker, vi måste ha vissa kompetenser och vi måste så att säga också socialiseras in i att använda oss av internet som en offentlig sfär eller att delta i ett offentligt samtal. Och när vi väl deltar i det här offentliga samtalet så gör vi det på nya villkor och det är det som nästa kapitel handlar om. Det vill säga, är den här offentliga sfären till för alla eller finns det begränsningar i vem som får delta och på vilka villkor?